Ja, det här är andra avsnittet av Surret. Och idag ska vi snacka lite om Brynäs nedgradering. Vad hände, grabbar? Men alltså, om jag kan börja med en grej som jag tror var en stor anledning. Och det är ju målvaktssituationen, alltså. Ja. Alltså, fem målvakter om man räknar med typ Håkansson. Ja. Det funkar inte. Jag vet inte hur många av dem som också säger typ hade första spade. Ja. Alltså, eller blev typ lovade, eller vad tanken var att de skulle vara. Ja, de skulle vara första. Men det var mycket switch i kedjorna också. Det är aldrig samma kedja. Det kanske var någon forward-kedja som var samma. Men sen var det liksom byte hela tiden. Men alltså, det var så mycket surr från typ alla experter att Brynäs hade bästa, SHLs bästa målvaktspar med Veveleinen och Lindbäck. Men båda de är alltså så här för bra för att vara en andra målvakt egentligen, på pappret. Så alltså det håller inte. Det är klart Veveleinen lämnar, alltså. Gjorde succé i Finland direkt. Men det är helt rätt för hans ingen skull att karriär, alltså det. Men sen plockar vi ju en ny finne. Ja, Karhunen. Ja, Karhunen också. Två nya finnar och sen Håkansson på det. Som gjorde det bra till och från, men alltså inte över en hel säsong. Och sen släppa in första målet också. Alltså det tog ju luften med dem rätt ofta också. Ja. Men ja, det var jobbigt alltså att inte kunna känna att när man leder med 2-3 mål, alltså typ hemma mot jag vet inte, något lag som också ligger i botten, så kunde man ändå inte känna sig säker. Jo, alltså, det var ju alltså, de sista matcherna, de ledde med 3-0. Ja, och så blev det ändå alltså nästan en enmålsmatch. Ja. Det var ju öppen kasse, så i princip var det en enmålsmatch. Sen vet jag inte så här, alltså jag vet inte vad som är rätt beslut i situationen. Det finns ofta inte så mycket rätt svar, men att sparka Mikko, alltså dagarna som leder upp till valet, det kanske var rätt beslut, det kanske var fel beslut. Jag vet inte, men det känns spontant bara som ett förhastat önskeförsök på något sätt. Och all kred till Ove som gjorde allt han kunde, och alla spelare som gjorde allt han kunde. Men är det rätt grej? Jag vet inte. De kan ju inte förändra så mycket på så här en två veckor. Nej. Liksom. Ja, men jag antar att de försökte göra lite samma som förra gången. Ja. Men att bara slänga iväg honom liksom direkt så innan. Ja. När det egentligen inte var så mycket fel. Det hängde väl lite i luften att man ville ha någon att skylla på. Men jag vet inte, att det fanns ett missnöje liksom med resultatet. Att de faktiskt kom till kval. Men jag vet inte, det är svårt att avgöra liksom. Men det känns som att de som kanske uppskattade Ove Molin och Masken Karlsson i båset är väl de som typ, alltså Rudin, Bertilsson och de som är brynäsare sedan länge. Ja. Inte kanske de som kommer från Finland. Jag tror de uppskattar Manner mer i båset än ett kval. Ja. Alltså. Och det är ju mer finska spelare än inbitna brynässpelare egentligen. Lite finns det Ove också att man typ smutskastar han CV lite i Brynäs nu liksom. Ja. Från en så här klubb, eller han är ju fortfarande det, men så här, nu blir han som stod på bänken när de åkte ut liksom. Även om det inte är hans fel, för han hade 2-3 veckor på sig, och det är så här, du kan inte göra magi då liksom. Det är synd också samma år som man hissar sig i taket alltså. Att få alltså vara med och ta ner dem. Fast han inte hade någon del i det egentligen. Vad tror ni då? Hur kan de komma tillbaks alltså nästa säsong? Alltså jag såg någonstans att det alltså ska ta i snitt 2-3 år för ett lag som Brynäs kommer tillbaka. Men alltså, jag tror det är fullt möjligt att de kommer tillbaka direkt. Ja. Men sen är ju också liksom, man har ju den här blinda förhoppningen som varenda säsong. Liksom man tänker bara, men i år är Brynäs ett topplag. Men så ligger de alltid liksom sist, alltså i mitten, eller bara sist. Ja, men man tänker ju typ så här att, bara för att HV gjorde det, känns det som att här, bara, man kan göra det liksom. För man är väl en lika stor, om inte större klubb än HV egentligen. Men alltså, det händer inte så jävla ofta. Nej. Och det är så här, man har, det är jävligt bra lag nere i Allsvenskan. Ja. Alltså det är lätt att tänka att det är så här farmaliga. Men alltså, nu vet jag inte vilka som kommer gå upp, men alltså Djurgården, Modo, Björklöven. Två av de tre lagen kommer ju få möta. Men alltså alla de lagen är vassa liksom. Mm. Och ligger typ i toppen jämt. Sen sa, nu citerar jag lite Sanne Lindström här från Simonstudion. Lite konkurrenter, men han säger i alla fall att HV som körde en sån här back-to-back liksom. Ja. Att de hade mycket högre budget än vad Brynäs förmodligen kommer att ha. Mm. Man vet ju inte om någon privat sponsor går in och så med pengar. Men om man kollar på vad de borde ha alltså så här, innan liksom, så har då HV mycket mer pengar än Brynäs. Men det vet man inte vad som händer med Brynäs. Ja, men det var också att HV storsatsade.
Precis, precis. Men om HV hade misslyckats, alltså då tror jag det hade blivit svårt för dem. Det tror jag stannar kvar ganska länge. Ja, men en sån satsning så gäller det att det går iväg liksom. Men sen vet man ju också att man har ju Rudin, vilka mer var det, Bertilsson, Kinnvall och du har någon med som Blomqvist. Mm. Som alltså så här, det är ändå liksom SHL skickliga spelare. Och Ölund också, som är ganska ung fortfarande. Ja. Så är ändå liksom, man har ju ändå en bra alltså grund. Mm. För man vet ju liksom, alltså själv när man har spelat hockey, då vet man ju liksom ja, men en kedja kan ju ändå göra mycket. Ja, faktiskt. Framförallt för det sammansätts av laget. Alltså att man har den kedjan. Alltså Bruins har Perfection Line. Mm. Som absolut, de spelar inte tillsammans hela tiden. Men de har ju den spetsen. Och sen också att de kan föra ihop alla ihop till en grupp. Liksom, tror jag. Vad tror ni då? Alltså hur långt kommer de? Jag tror, alltså... Jag tror definitivt på alltså, slutspel. Ja, det får man väl ändå hoppas. Alltså. Ja, men det tror jag inte. Alltså, om de inte ens kommer till slutspel, alltså, då det ska inte hända. Nej. Jag tror de åker ut i semi, typ. Det, jag tänkte säga samma. Alltså, det räcker till semi. Mm. Men alltså, det känns som att... Nu vet jag inte vilka som kommer gå upp, om det är Modo, Björklöven eller Djurgården. Men det känns som att Modo och Björklöven i alla fall ganska inbitna alltså HA-klubbar och de alltså kan det här alltså med slutspelet där, så det känns som att de kan vara svåra att möta liksom i en bästa sju. Så sen tror jag för Brynäs som förening tror jag nästan det är bättre att vara kvar i HA typ så här 5 år. Ja. Och få typ så här göra en hel rebuild med alltså sportchef, tränare, allt sånt där. Mm. Med typ en mer långsiktig ja, med så här spelidé, vilka spelare man vill plocka upp och så. Ja. Och bygga mer från grunden. För då när du väl kommer upp till SHL så... Jag vet inte. Då känns det som en tryggare lag typ liksom. Mm. Men det är klart man vill ha upp dem så fort som möjligt liksom. Ja. Men alltså jag tycker nästan att alltså... Det är inte en dum idé att utöka till 16 lag i SHL. Nej, det tycker jag verkligen inte. För det finns många... Alltså topplagen i HA platsar i SHL. Ja, tror jag. Alltså, jag tror att det skulle bli liksom en mer komplett... typ av serie, för nu känns det ju bara konstigt när det är två liksom platser som bara är en hel död zon. Ja. Och sen, vad är det? Det är 10 som kommer till slutspel. Eller 6 som kommer till slutspel och 4 som spelar om det. Mm. Jag tycker ändå liksom, visst det är lite roligt att man får en extra chans, men det känns ju inte rimligt egentligen. Det kväver lågan i HA. Ja, alltså, men det kan inte svänga lika fort i HA som i SHL liksom. Nej, det känns som att... kan det gå från, ja men typ Leksand skulle typ åka ner den där covid-säsongen. Ja. Sluta trea säsongen efter. Men det känns, alltså så händer aldrig i HA liksom. Men det känns som att, speciellt Björklöven, alltså nu, sorry om det när jag är på Björklöven, men det känns som att de har så här, någon slutspelars-curse. De är alltid helt störda liksom i säsongen. Är inte tre raka? Ja, men de är störda under säsongen och slutspel och kommer alltid långt. Men så, alltså de kommer aldrig upp. Men det är det som gör också att det finns ett motargument till 16 lag i SHL. Absolut, det skulle vara svinkul. Mm. Men jag tror att nivån på HA kommer sjunka så mycket. Ja. För att två av de bästa lagen är allsvenskan så upp. Det betyder att man måste plugga upp två lag till i till allsvenskan. Mm. Vilket absolut, det finns många divettklubbar som är bra och gör det bra. Men jag tror att det kan bli tufft för många också. Ja, men det är ju många spelare som alltså lämnar Brynäs nu. Ja. Alltså det är ju, jag vet inte hur många det var, men de la ut på Instagram att det var alltså det var en slide-inlägg och det var alltså många spelare. Det är det som är jobbigt också, för det är ju liksom Brynäs, visst de har ju många liksom egengjorda spelare, men just den här säsongen så har de ju liksom till exempel Johannesson, Larsson, vet du, Sklenitska, Palvi, Rättsson, Björninen är ny. Ja, alltså det är ju bara liksom nya spelare och då finns det egentligen ingen anledning för dem att stanna. Nej, jag hade gärna vilja se, alltså de jag hade vilja se stanna nu, det är egentligen Larsson. Ja. Alltså det ryktas han ska till Linköping, men det är alltså riktigt härligt att se han stanna. Sen alltså Johannesson, jag tror han hade varit en riktig alltså poängspruta i HA. Ja, ja. Alltså på hans, det skulle vara bra för hans CV och vara i Allsvenskan. Ja, Björninen, ja. Alltså superbra. Sen Friman och Sklenitska och Palve, de hade velat se alltså stanna. Inte Björninen lämna. Jo. De, alltså så här, de, det var konstigt för Brynäs slut någonting om att så här, trots att de här lämnar så är det kanske ändå inte helt säkert. Men antar att alla dörrar var inte stängda. Ja. Men jag antar att de som har, så här, inte har kommit till någon klubb än, alltså att de är ute och letar, men att det kan vara så att de kommer tillbaka. Mm. Men jag tycker ändå att så här, det kändes så bra förra liksom,
kvalspelet när Palve ändå kom från Linköping. Ja. Och liksom sa att han inte liksom, han tappade gnistan för hockey, och sen kom han till Brynäs och liksom hittade den igen och började tycka att det är kul. Ja. Och nu ska han lämna liksom. Ja. Det är fan synd. When I got here was kind of in a dark place. I wasn't really enjoying hockey and wasn't that happy. When I got here it was just like a breath of fresh air. I started to enjoy hockey again. I was having fun at the rink. So, yeah. Alltså, han är en sån där spelare du kan bara sätta in, och han kommer spela alltså likadant oavsett om du sätter honom i alltså omgång 3 eller liksom ett slutspel, game 7. Alltså han kommer alltid liksom våga göra det han vill göra. Flika in med att skrällen om Lundqvist åker ut om det sista han gör är att bli avstängd. Det är vansinnigt, alltså. Man tycker lite synd om honom. Ja. Även om han har själv gjort det, så att det är så här. Ja, absolut. Men det är jag tycker heller inte det var värt en 3. Alltså. Nej, den var hård. Nej, alltså. Den var riktigt hård. En hade jag köpt, men fan inte 3 på den. Lundqvist är ju samma som Dicken. Alltså, så här, det är liksom, man tycker inte om honom, men det är ändå en så här karaktär som man tycker om i SHL. Ja. Alltså, det är så här, liksom, han kryddar ju SHL. Ja, det känns som att det kommer bli tomt utan. Ja. Man behöver lite så här profiler, alltså. Ja. Mer profiler i SHL. Ja, faktiskt. Alltså, om SHL, om ni tittar på det här, mer profiler. Ja. Jobba alltså, in dem. Jobba, tänk lite mer Paradise Hotel. Ja. Casting. Jag alltså, är Per Ledin aktuell? Typ. Thomas Bulan Berglund. Ja. Men Bertilsson skulle kunna vara lite alltså, profil om man hade liksom, om man pratade mer. Ja. Alltså, han är ju ändå ponduset för det. Jonathan Granström. Ja. Alltså, ja. Skriv på. Ja, faktiskt. Alltså, mic'd up och han var i match, typ. Ja. Kan alltså, grejer. Spelare som man älskar att hata och hatar att älska. Ja. Alltså, typ, ja. Alltså, och det är alltså, hata är ju starkt ord, men såhär. De är jobbiga att möta så fan, men man kan ändå respektera dem för att de är profiler i sin klubb. Och så ja, men roligare. Det är typ som Silver liksom. Ja, fan på han, men ja. Han är ändå man är en spelare alltså. Som skänker något till ligan. Ja. Man hade älskat han på sitt egna lag. Ja. Ja. Jag skulle dock inte kunna alltså, lägga in typ Kinnemin i den kategorin. Nej, men det är en annan grej. Ja. Alltså, det är skillnad på typ så med lite trash talk men och filmningar liksom. Mm. Så, ja, det var bara en liten inflikning. Men, bra inflikning. Ja. Men tillbaks till frågan då. Finns det några bra nyförvärv som Brynäs kan djura in? Alltså jag tror ju lite på typ alltså, hemvändare. Alltså. Ja. Typ Ryan Gunderson, han är ju typ ryktats alltså, ett par år ändå. Men han har ändå, jag tror han var i Schweiz. Så här, han skulle kunna vara bra i HA. Han är väl ändå rätt så gammal nu ändå. Han har väl kanske inte supermycket val ute i Europa. Så han skulle kunna absolut vara en bra back. Alltså. Ja, nu är det dock långt framtidsseende, men så inte Silverberg att han vill ha minst ett år till i NHL och sen alltså, kunna vända hem. Ja, jag tror att han sa väl så här att han skulle återvända oavsett division. Ja. Alltså, han ville ju köra ett år till. Det är väl dags liksom. Ja. Jag tror att han skulle kunna lyfta alltså, både liksom på, alltså, lyfta laget och liksom intresset för klubben. För att alltså, ha en sån som var så stor under 2012 när de vann. Mm. Att han kom hem då. Och sen, det måste jag också bara säga, med Bäckström. Ja. Alltså han liksom, åren börjar flyga bak i backspegeln på honom. Alltså. Han är skadad mycket och han, alltså, han gör inte så mycket poäng längre. Men det är därför jag tror att SHL, han har ju kontrakt till 2 eller 3 år till. Mm. Eller om det var 1 år till på honom. Jag tror inte Caps kommer disrespekta honom och köpa ut honom tidigt. Nej. Men jag tror inte de kommer signa till. Det känns inte som. Kanske ett sådär 2 år som är såhär lågt. Men jag tror han är ganska nöjd i NHL också. Alltså, han har ändå vunnit sin Stanley Cup liksom. Ja. Han, men det enda tror jag liksom. Lirka med Ove hela karriären. Okay, alltså såhär, nu, det här kommer ju aldrig hända. Men fatta, för Bäckström och Ove är bästa vänner. Ja. Lång, alltså. Ja, men, lång skott. Ja, men ändå. Alltså fatta vad sjukt om han på något sätt. För han. Om han liksom säger bara, men jag kommer dra till Brynäs, och bara, let me follow you to Brynäs. Nej, men ej, för den grejen hände ju faktiskt, fast tvärtom. Under lockouten så följde ju Bäckström med Ovi till Ryssland istället för att stanna i Brynäs. Jag börjar fatta, alltså, fatta lite Ovi och Bäckström och Silverberg i HA. Ja. Alltså, fan. Och sen Jonathan Granström. Det måste, alltså, om det händer, då måste det ändå vara det sjukaste laget i allsvenskan någonsin. Ja. Men det är mycket drömmar, alltså. Ja, mycket dagdrömmar nu. Men en annan sätt 2012 guldhjälte, det är ju Sebastian Wenström. Ja. Så just nu i tyska ligan. Han spelade ju med
i en femma. Jag tror det var med Jan Krok och Silverberg ibland. Och han var ju riktigt bra. Så. Sen har han varit på någon tur i Leksand och i finska ligan och så. Men han skulle kunna vara bra. Så. Alltså, det är många som typ har ryktats i Brynäs. Typ så här, Jens Löke, om de inte går upp. Han spelar Brynäs förut. Typ Emil Molin och Christian Joos. Men det är alltid bara rykten. Man vet inte vilka som är så här, riktiga eller vilka som är bara alltså, random folk som skriver. Liksom. Ja. Liksom det som ändå känns som en trygg punkt är att Brynäs är ju liksom en anrik klubb. Mm. Så det är ju säkert många som kanske alltså inte fullt ut platsar i SHL men ändå liksom har gnistan kvar. Mm. Som vill vara där och bara ha på meriten att de har tagit upp dem liksom. Ja. Eller varit med och tagit upp dem. Men det är svårt för man, alltså, när man gör ett lag i HH känns som att man måste bygga mycket på juniorer som inte har fullt blommat ut än. Och sen veteraner som liksom har gjort sin typ karriär i NHL eller SHL. Alltså att man måste hitta en bra blandning. Det känns inte som att man kan hitta en 28-åring i sin prime liksom, som kan spela HA. Det är sällan det händer att man kan få en sån. Djurgården har ju många juniorer nu. Ja, men de har ju en blandning. Alltså det är mycket så här med typ Niklas Danielsson och sen typ massa juniorer. Noah Östlund liksom. Ja, Liam Ögren. Ja, de två alltså. Det är ju sen läcker i Mäki också. De gör det bra också. Ja, de är ju typ ledande spelare i Djurgården. De har varit grov i slutspelet. Ja. En sista poäng som är värd att göra är väl typ också så här, det handlar mycket om timing. Mm. De grabbarna som är ute och spelar i Europa och vissa NHL också handlar ju, som sagt, i timing är rätt så kanske vi har Bäckström, Ovi och Silverberg på samma linje liksom. Ja, ja. Det beror på, har de tjänat sina stålar borta i Europa och vill vända hem? För jag tror många av spelarna, svenska spelarna, tycker att det är roligt och skönt att vara hemma i Sverige och spela. Mm. Ja. Familj och allt vad det har med att göra. Drömmen är att kunna... Alltså för svenska spel om NHL skulle vara i Sverige typ. Ja. Fattar ni? Ja, alltså, då hade ju många, alla hade ju stannat då liksom. Så att det är timing rätt så kan det bli stor då. Men det är ju som Beckis, han har ju fan tjänat typ en halv miljard kronor. Alltså såhär, jag tror inte att pengar är frågan där. Nej. Då. Men han är komplett. Han har skapligt ett sommarhus i Gävle också. Ja. Han har ju sitt boende liksom. Ja, och så han kan han ha kvar sitt hus i Washington också och åka och hälsa på typ. Ja, men det är skönt att han har ändå fått den där Stanley Cupen. Alltså. Han är completat hockey nu. Mm. Var han med och har vunnit SM-guld? Nej, han drog tidigt. Nej, det är väl typ det enda sidequesten han kvar i hockey. Ja. Sidequest, ta upp dem till SHL och sen vinna året efter. Back to back typ. Ja. Men jag tror ju att det är ganska bra för egentligen för Brynäs fans och alltså alla runt omkring. För alltså, man tror ju typ, de har alltid tänkt att de är ett alltså, topplag bara på grund av deras meriter. Men det är inte bara meriterna också. Det är alltså så här, nu no hate till Frölunda fans. Men liksom de senaste typ 3-4 åren så är det Frölunda som varit på öppningsmatcherna. Och då har man ju alltid vunnit med typ så här 5-3, 6-3 eller alltså något sånt där. Då tänker man bara liksom Frölunda, det är ju ett bra lag. Alltså nu har vi den här säsongen. Ja. Och sen bara, för typ första 5 matcherna går alltid bra. Ja. Och sen går det bara käpprätt åt helvete. Men det känns som att man tänker alltid så här, man har alltid så höga förhoppningar. Man tänker att men när man såg laget i år, alltså kolla på laguppställningen, då tänker man så här bara men vi kommer ligga topp 6 alltså förmodligen i alla fall. Ja. Och så här blir det ändå inte det liksom. Men jag tror att laget hade egentligen potential att komma ganska högt upp i ligan men jag vet inte egentligen vad som hände. Det vet väl de kanske bättre. Det är så mycket kontrast också. Det är ju så här, kvala mot HV. Sen kvala till slutspel och sen kvala ner och förlora. Mm. Alltså det är så här, går upp och ner hela tiden. Ja. Och jag tyckte ändå på pappret i alla fall hade vi ett bättre lag i år än förra året. Ja, definitivt. Men alltså det är ungefär som HV hade jättebra lag på pappret då, säsongen de åkte ner. Djurgården hade jättebra lag på pappret säsongen de åkte ner. Alltså det är ju... Det handlar om att få ihop det liksom. Ja. Tillfälligheter. Ofta. Ja. Timing. Exakt. Den är viktig alltså. Men alltså det jag tänkte säga var ju typ att det är ju bra egentligen lite för fansen för, alltså i Brynäs för att alltså nu alltså, kanske man kan uppskatta de små sakerna mer. Och sen också få den här glädjen tillbaka av att vinna matcher. Ja. För alltså jag antar att vi kommer vinna rätt så mycket fler matcher i Allsvenskan än vad vi gjorde i SHL. Ja. Och då är det så här, för det var ju alltid i kommentarsfältet liksom, det här är så dåligt, varför hejar ens på det här laget? Alltså det är ju bara liksom sådana kommentarer efter varje förlust. Mm, det är tråkigt att se, alltså, man hoppas ju att det kommer bli mer positivt. Alltså att det kommer bli mindre klagomål i kommentarsfälten och att ja, speciellt att de här hoten som typ Rudin och Alcén fick ta emot, att sånt inte händer igen. Alltså. Det måste jag också flika in med ett, vet du,
till exempel när HV åkte ut. Vi som Brynäs fans, alltså så här, jag tyckte att fansen skötte det, vissa fans skötte det jättebra liksom, med Brynäs på, med syndare, alltså ett sånt lag liksom åker ut. Men det var ju mycket, alltså, dock vet inte om man märker mer eftersom att det är det laget man hejar på. Det kändes som att det var mycket skit alltså till Brynäs. Ja. För det är ju ändå så här, när HV åkte ut så man tyckte ändå synd liksom. Man var ju glad över att Brynäs stannade kvar. Man tyckte ju jävligt synd om, alltså, men jag tycker något lag som fick otroligt mycket skit, det var ju Djurgården när de åkte ner. Det var ju ändå synd alltså. Jag tror att det har mycket med, alltså, så här, mer med att folk inte gillar Stockholm mer än att de inte gillar laget. Alltså, så alltså, de fick ta emot hur mycket skit som helst när de åkte ner och fortfarande gör det fortfarande liksom. Ja, men för att avrunda, tror ni de kommer upp de kommande tre åren? Ja, det jag tror jag. Kommande tre åren är Brynäs upp i SHL, tror jag. Hoppas. Ja, men med det sagt vill vi tacka för det här avsnittet av Surret, så hörs vi någon gång framöver kanske. Hörs.